Uppgift 35 Renault 3. Jag använder Excel då för att lösa allting den här. Men jag har klistrat in också dessa. Så om vi har A där så står det här 45, 39, 65. Och sen här i B 57, 43, 87. Så. Frågan är, vi skulle läsa av talet i cell A2. Det här betyder A2. Det står här uppe som ni pekar ut nu. Och det står 39. Och B3. Där är B3. Och det står 87. Okej. Så när ni är i Excel så är det lätt att se. Där korsar B och 3. Där är cellen som den pekar. Mm.